Tree of Time. Yes. And the first ride on the new elevator. Or not new, but Shengsan. Förstår ni varför knapparna sitter så lågt? Handikappsanpassning. Månsvis är lite konstigt. My camera broke when I filmed. Nedersta knappen. Yes, it is so perfect. Och sen måste han sitta fyra andra härifrån. Okej. Nu är våningsvisare här. Våning tre. Tyst. Ja, vi kanske har dit och vända. Tyst nu. Entrévåning. Just det, det funkar inte så här. Nej. Är det ingen dörröppningsknapp på de här? Det finns ingen sån. Nej. Våning ett. Så fort de är hissande blir strömlösa så öppnar de dörren. Okej. Är det fjärde anordning eller? Va? Är det fjärde anordning eller batteri eller vad det nu kan vara? Nej, men så fort det blir strömlösa så fungerar så de här dörrmaskinerna. Aha. That's it.